Håll hårt fast vid Jesus, mina bröder och systrar i Herren. För att lämnar du honom så kommer du inte bli frälst. En gång räddad, alltid räddad, som på engelska kallas one saved, always saved. Oasis, kortat, är en lugn. Utan man måste hålla ut till slutet, som Jesus säger i Matteus 24:13. Den som håller ut in till slutet skall bli frälst. Så följ Jesus till dagen du dör och kom till himlen, annars så blir det tyvärr helvetet. För du kan inte börja synda efter du har funnit sanningen, det går inte. Som det står i Hebreerbrevet 10:26-27 står bland annat: om vi syndar med vett och vilja, medvetet med andra ord, sedan vi har fått kunskap om sanningen, så finns det längre inget offer för våra synder, utan en fruktansvärd väntan på domen och en förtärande eld som ska uppsluka motståndarna. När vi följer Jesus så måste vi leva i helgelse och sprida ordet, och folk kommer ogilla en. Majoriteten i denna världen kommer ogilla dig och tycka du är jobbig. Vissa kommer till och med hata dig. Det är därför man kan se till och med att vissa tyvärr till och med blir mördade för Jesu namns skull i den här världen, i vissa länder. Så sker det. För att det var som för 2 år sedan ungefär, så var det en predikant i USA som blev skjuten till döds för han predikade ute på stan om Jesus. Och nu, om så länge han inte hade synder i bakfickan, så som ingen vet, så är han hos Herren Jesus. Och martyrer får en väldigt bra välsignelse i himlen. Så vi ska inte vara rädda att dö för Herren. Vi måste vara beredda att även dö för Jesus om vi följer honom. För att utan, för han dog för oss, så är vi inte beredda att dö för honom, så kan vi inte komma in i himlen. Till och med familjemedlemmar kommer vända ryggen mot oss på sätt och vis för våran tro, många utav dem. Det står i Bibeln att Jesus säger att han kom inte för att vi ska få bättre gemenskap med varandra, utan för att splittra familjer. För att han är som ett svärd, sanningen. Så att folk kommer inte tycka om det du säger när du sprider ordet. Folk kommer inte hålla med dig och folk kommer splittras ifrån varandra. Men vi har Gud på våran sida, som det står i Romarbrevet 8:31. Är Gud för oss, vem kan då vara emot oss? Svaret på det är ingen. Så stanna hos Jesus, sprid ordet, ta nattvarden ibland. För att utan nattvarden så har vi inte liv i oss. Det säger Jesus i den heliga Bibeln. Att tar man inte äter av hans kött och dricker hans blod, som är en del av nattvarden, så att ta del av den, så har vi inte liv i oss. Så ta del av den ibland, sprid ordet när du får möjlighet till folk, och lev i helgelse. Och glöm inte att döpa dig i Jesu namn också när du kommer till tro. Ha det bra, Gud välsigne er, önskar jag er rikligen. Hej!